Joakim Brandin. Hej. Och Joakim Kvarnström. Tjena. Vi står här med en Sierra Cosworth som är känd från vår EDPS 97, var det? Ja, 1998 var premiärtävlingen som vi vann med den. Och då gick den här herrejösses fort, skrev vi säkert redan då. Ja, 1998 åkte vi 11.92. På den tiden var det extremt snabbt. Vad var det som hände med den när du var klar med den så att säga? Nej, vi sålde bilen till en kille som började köra isracing med den bland annat. Och sen så, ja, den såldes vidare och ja, chanserade mer och mer och mer. Och sen i höstas så hittade jag bilen igen genom Joakim här. Och då stod den i en villaträdgård och det växte mossa på den. Va? Så att... helt slut var den. Min vän Martin Palm, min kollega Palm Turbo då, som köpte bilen och jag fick nys om det. Och, man har ju följt Jocke genom åren i bilsport och allting, så att jag fick en idé. Jag tänkte att jag skulle ringa upp Jocke och höra om han ville slå sitt rekord med våra turbon. Så på den vägen är det. För ni har lite specialtänk kring turboaggregaten här, berätta. Ja, det var ju meningen att vi skulle köra dubbelturbo på den då. Det är lite unikt det också på en Cosworth då, men... nu har vi inte fått våra turbo från fabriken och då får vi stoppa på en till för att få den effekten som krävs för att slå Jockes gamla rekord. Vi snackar alltså tre turboaggregat och du är helt lyrisk över det här. För det här är ju världsunikt. Trippelturbo är coolt, det är ju ingen haffa jag vet, va? Så att det är häftigt. Så det är två små turboaggregat och ett större. Hur sitter de där? Ett turboaggregat matar två cylindrar och ytterligare ett matar två. Och sen har vi en stor då som ska skicka på kraft på höga varv. Va? Så att det blir jävligt coolt. Och den här konstellationen av turboaggregat, vad finns det? Kan man hitta den någon annanstans i bilvärlden? Dieselbilar. BMW har ju trippelturbo. Men det är så här, dieslar har ju lägre, vad ska man säga, det är mindre temperatur på avgaserna på en diesel. Gör det på en bensinbil så brinner ju turbinhjulen upp. Men det här är ju etanolbil så att det håller. Du har ju fördelen av små turbon och du har fördelen av en stor turbo. Alltså, du får ju toppeffekten och du får ju bottenregistret. Hur går den då? Har ni provkört? Ja, jag har kört den lite. Den är inte helt klar. Det sitter inget avgassystem riktigt på den. Så att jag har kört den runt Joakims hus. Jag har kört in den på mässan, men det är it. Va? Premiärkörning på Drag Race, det blir Emmaboda 19 maj. Helt riktigt, det är 20-årsjubileum sen vi var där första gången. Och 2000 då, så satte vi ett rekord här för fyrhjulsdrivna bilar som var 11.07, 212 km. Så det är målsättningen att vi ska slå det rekordet med. Det alltså, borde bli en hög 10, tycker du i alla fall? Det hoppas jag verkligen. Vad har du för utmanare i den här Cosworth-klassen nu då? Hänger du med någonting? Nej, jag hänger inte riktigt med. Va? Men, det har ju hänt en hel del. Ja, det har det ju absolut gjort. Va? Så att... vi kan nog inte vinna, det tror jag inte, men vi ska absolut göra ett försök. Då. Och stilen på den är nu liksom återställd till ursprungliga, förutom att den är matt istället för blank. Ja, det är helt riktigt. Det var Joakims idé att vi skulle bygga den här i retrostil. Va? Den skulle se ut exakt som den gjorde för 20 år sedan. Och det enda vi har ändrat är att vi har gjort den lite mer modern, då, att den är matt nu istället för att den var blank. Va? Men British Racing Green, eller soldatgrön, då, va? Tycker vi är coolt. Så man kan säga att du är gammal Kvarnis-fan som har liksom följt hans stories i bilsport. Fan vet jag väl inte. Nej, men han var ju en legend, det var han. Och så att det är roligt tycker jag. När jag fick nys om bilen så det är klart vi ska köra liksom. Ja, du kan väl berätta hur det är monterat här. Ja, det är alltså två turboaggregat. Vi har två stycken små här. En här, en här. Och de är ju tänkt då att de ska gå igång på låga varv. Och sen så ska wastegate-avgaserna från de små ledas in i den stora turbon. Och det kommer leda till att man får laddtryck ungefär 300 varv lägre än om man hade släppt ut wastegate-avgaserna bara rätt ut i luften. Så att de här två låga varv driver den stora som kommer ladda och ge den höga toppeffekten. Va? Har du någon aning om hur mycket effekt du kommer få den här? 600 plus hästkrafter i första läget, va? Och sen så får vi väl se lite hur långt vi tycker det här är roligt att dra det, va? Den kommer bli ett bra effektområde på den här, va? De här har ju en svaghet liksom att de är ju döda på låga varv, va? Men det hoppas vi att vi ska råda bot med på det här, så att ett jättespännande upplägg tycker vi. Jätteroligt, vad kul. Vi ser fram emot premiären och att det blir en show av det hela. Så att vi ses på Emmaboda 19 maj. Ja, det gör vi definitivt. Och sen kommer vi till Vallåkarträffen också och skjutsa lite folk. Va? Så att väl mött.
Ja.